rewards. Alltså att jag får 0 x på en 10 kronors bonus. Vad är det här för någon? Och det här är också sjögräs och grejer vi ska ha. Oj, här kan man ju köpa. Japp. Men det vill vi inte, vi vill snurra in den. Sådär ja! Kör vi! Kör vi! Vad säger du där, Abbe? Easy. Satsar man eller samlar in? Jag får ingen bonus om jag satsar och inte tar, va? Nej. Nej, men jag vill ju bara se bonusen, jag kommer nej, jag kommer inte satsa, jag vill bara se bonusen där. Alltså satsar jag så torskar man. Jag vill bara se bonusen. Jag vill se bonusen där. Points. Points. Ja, det här är ju... ja. Vad händer? Åh, oh, då är det torsk igen då, eller? Bara gräs nu, så är det inte torsk. Oh my god, alltså! Okej. Ja. Det var det då. Det var det då. Men spelupplevelser då, 1-5. 1, 2, 3, 4 eller 5. Jag sätter 3. Gör ni så grims alltså. Oh, ja, då får vi ta beslutet själva om de... om ingen vill skriva seriöst. Nu är det fredagstroll i chatten. Ja, stämmer. Nu är det fredagsgrims. Vi sätter 3 då. Ja. We are going... design. Designen? Mm. Designen. Typ 4 kanske? Eller? Vad säger du om designen, Dabbe? 4. Ja, men 4. Vad säger ni i chatten? 1, 2, 3, 4 eller 5? Design. Jag vet inte hur den första delen, första av dem här, får 4. Men det här röstar folk 1 på. Ja, det är ju typ samma ju. Ja, fast bättre. Ja. Fyra, fyra, fyra skriver ju folk. Då, ja, vi det blir det 4. Ja. Det är exakt samma typ. Den är bättre. Ja, men alltså då måste ni ju skriva vad ni tycker. Japp. Vad är nästa då? Design. Musik. Musik. Vad får musiken då, hörni?
2. Oh, vad ger du den, Abbe? 3 kanske. Ja, jag med. 4, 2, 3, 2, 2, 2. Ja. Där vill man ha coins, va? Ja, du vill ha coins i gräsen. Verkar inte lätt att få coins, alltså. Okej. Men då kör vi 4 då. Eller vad sa du, 3? Ja, sätter väl en 3, va? Ljudet då? Ljudet är nice, jag ger en 4. Jag gillar också ljudet i den här. 4. Vad säger vi om ljud, hörni? Fyra. Ja, det lär bli en 4. Ja, vi kör 4 då. Och sen bonusen... Eller vad är vi på nu? Extra funktion, ja. Ja, bonusen den hade vi. Vad får den då? Jag ger den en 3. Hur mycket, kan du kolla bara hur mycket extra med coinsen kostar? Mm. Man kan ju köpa att man får hela brickan med coins. Okej. Kollar. Ta bort den först, och sen stjärnan. Ner. 4080. 8 insats. 510 på 1 kronor insats. Dammar den. Den här, ja? Ja. Varför då? Jag har inte sett coinfunktionen. Nej, den där tänker jag inte köpa. Jag har redan sett det. Tjena Grogmonster, då kör vi nästa då. Vad gav vi på den där då? 3 på bonus, va? 3. Mm. Eller 4.